Under snart 2 år har vi fiskat och livesänt från sjön med många av våra främsta sportfiskeprofiler. Det har varit kallt, varmt, blåsigt och vindstilla och alldeles underbart. Kom ihåg att det är ni tittare som styr programmen och gör programmen med era frågor. I'm going fishing, yes I'm going fishing. Yes I'm going fishing too. Välkomna till dagens livesända sportfiskeshow med Fischeko och Igelkottfilm. Denna livefiskeshow presenteras av Rappala Pro Guide och Nordmark. För att inte missa framtida sändningar och shower, gå in och prenumerera på våran YouTube-kanal eller håll koll på fischeko.se. Tack för att du tittar. Hej och hemskt mycket välkomna till eftermiddagens livesändning från Fischeko och Igelkottfilm. Och som vanligt så måste vi tacka våran sponsor den här gången, och det är Nordmark, Shimano, Rappala Pro Guide, alla de varumärken som finns under Nordmark. Vi gör någonting vi aldrig har gjort. Vi ger oss på riktigt tufft höstälvfiske efter stora gäddor, och då finns det några stycken som man gärna vill fiska med, och en av dem så har vi i båten, eller vi är till och med i hans båt. Och det är Mikko Seppänen, Rappala Pro Guide. Och vi har, jag kan berätta för er att vi har förfiskat och det har gått riktigt tufft, svårt menar jag. Vilket innebär att vi har sparat alla fiskarna till sändningen. Så att inte misströsta, vi kommer att gno på. De här timmarna som jag har fått förfiska nu lite grann med Mikko, så måste jag säga att jag har lärt mig jättemycket. Jag har lärt mig om hur braxen beter sig på ett sätt som jag inte kände till tidigare. Jag har lärt mig om mer om pelagiskt spinnfiske. Vi har legat och nött på över 20 meters bottnar faktiskt. Saker som jag hoppas att Mikko kommer att få berätta om en stund, men som jag inte hade en aning om. Men vi ska börja med den där frågan som jag vet att du inte vill ha. Tjena Mikko, vem är du? Vem är jag? Nej, du ska inte berätta så. Men du har ett genuint fiskeintresse. Ja, eller hur? Helt klart. Hur började det? Jag tror väl att det började ända sedan barnsbenen genom min farfar som var en stor fiskare i Finland. Och han fiskade mycket i strömmande vatten och åar. Yes. Och där var vi varje sommar, och jag varit helt frälst och ville alltid på kvällarna intervjua farfar hur det här går till. För han fiskade mycket gädda dessutom, vilket kanske är lite ovanligt. Och sen dess har det väl liksom bara rullat på, intresse har funnits där hela tiden. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det på något annat passion. Vis. Ja, det är en passion. Man, det har varit stunder i livet och man kommer ifrån det lite grann, men man kommer alltid tillbaks. Och nu när man blir äldre så blir det bara mer och mer andra möjligheter. Ja, och faktiskt, vi kör igång hörru du. Ja, det vi börjar fiska. Vi måste, få vi måste utnyttja varje sekund. Ja. För vi lyckades pricka, vårt stora problem var egentligen det, om vi ska vara lite negativa. Det är väl det här kölden. Att det har blivit så kallt fort. Ja, som sagt. Det har rasat temperaturen. Hela september månad här i Dalarna var ju i stort sett sommarvärme hela tiden. Och nu på bara 3 veckor så har tempen rasat. Det gick från cirka 15 till 9 grader på typ 1,5 vecka. Mm. Så det kom en riktig köldknapp. Och då blir ju fisken väldigt, väldigt stel. Nu hakar det upp sig. Nej. Och sen tempen gick ner under 10 grader här för, vad kan det vara, dryga veckan sen, så har jag sett att det mesta vitfisken har börjat klumpa ihop sig på övervintringsställen, de här riktiga djupområden. Mm. Så jag har varit ute jättemycket och reka, och mest har jag försökt hålla koll på hur braxen rör sig, för det var någonting jag tänkte att vi skulle fiska på. Ja, det är det som är så intressant. Ja, det här med dina braxar. Mina braxar. Brax har ju alltid varit sån här turbokäk för. Man blir alltid lite extra darrig och nervig när man hittar braxen. Men du hittar ju så jäkla mycket och du vet hur de beter sig. Det är det jag tycker är lite udda. För mig finns de alltid i en grundvik. Och så ska man stå där inne och pannbensfiska. Men du har tagit steget längre. Ja, det är hittar dem på kanter. Och ja, någonting jag laborerar med under några år. Och så har man ju lagt pusselbitarna en efter en. Det som sker just nu är ju att löjan och mörten, de har stuckit ner över till de här riktigt djupa ställena, men vi kan fortfarande, eller vi kan väl ta det så här. Vi befinner oss i ett stort bakvatten nu, men huvudfåran går utanför och vattnet går in här och vänder. Så vi har en potta på typ ända ner till 12 meters djup här. Och i stort sett det som står kvar här är ganska stora stimmar av brax. Och braxen, ja, det är inga små stim. Nej, och de står
och hänger hela dagen i det djupaste området och rör sig lite med strömmar och vind. Och då är de väldigt hopklumpade. Och nu mot eftermiddagen och mot kvällningen så har jag upptäckt att de här braxarna går in på grunt vatten, uppåt grund här där det är 2-3 meter djupt. Och där slås stimmen sönder och de sprider ut sig över ett jättestort område och det ser man jättetydligt på S-in. Ja. Och det har vi redan sett faktiskt nu för en kan halvtimme sedan. Kan vi inte titta på dem? Kan vi inte bara, för det är inte många meter. Vi kan väl bara köra ut och... Får vi med dem. Det kommer dröja, vi får nog säkert åka 50 meter innan de syns. Men nu på kvällen så sticker de upp. Ja precis, vad bra. Du är med och filmar in. För det blir så tydligt när vi ser dem här. Och det är de vi väntar lite grann på ska dra sig ännu längre in. Ja, för nu medan de står här ute, om gäddan är jätteaggressiv och det är en bra dag, då jagar de ju i stimmen över frivattnet. Men nu har det varit jättesekt och det har ju varit så i 2 veckor. Bästa chansen man har nu är när braxen börjar gå upp mot det grunda vattnet, då fiskar vi av den här kanten på 4-5 meter. Det är som en sån här ambush point där gäddan kan stå och vänta då. Ja. Ytterligare blir ännu senare då. Då är det läge, och det här nattfiske som jag bedriver, det är helt enkelt att jag följer med braxen in, för de står hela natten på det där jättegrunda. Ja, det ska vi snacka mer om. Ja. Det där är ju, det har också kommit lite grann de sista åren. Folk pratar mer om att fiska gädda i mörker. Ja, får se om vi hittar dem, för de var ju i rörelse redan för en halvtimme sedan. De var längre ner där, va? Har de inte det? Ja, vi har ju den här spetsen där, så jag ska vända upp på den här 4-5 meters. För idag gick de upp lite tidigare än vad de gjort sista dagarna. Och det är ju bra för sändningen, för det är ju större chans att få gäddorna då. Men det är gädda, det är din grej? Ja, det är det som jag har hållit på med absolut mest med. Och jag provar på lite annat emellanåt, jag har fått jätteintresse för abborre bland annat. Men det är väl det här som jag känner att jag kan bäst och tycker ändå är roligast. Mm. Jag faller tillbaka hela tiden. Ja, det är lacho. Och då är det riktat, ja, riktat på stort, det är inte så mycket mängdfiske och... Jag ska bara slänga ett öga på djupkartan så jag ser ungefär vart vi är. Här någonstans borde de ju vara. Då åker jag ut igen. För jag tror de stod på typ 5 när vi kom. Jag vet inte om jag fick med det i inledningen. Vilken kamera kör vi? Den. Men alltså det Mikko är känd för, det är ju att leta och fånga de här riktigt stora gäddorna. Och dagens sändning är lite... Nu är jag där. Dagens sändning är lite grann en chansning. Vi ville verkligen testa och se om vi kunde få med... Ja, en 7, 8, 9, kanske 10. Ja. Gädda på, ja. Det vore ju 7 plus är ju rimligt, bara vi får en träff. Mm. För det, när jag fiskar på de här braxarna på det här viset, då brukar det vara rätt så högsnitt. Det är sällan du får de här mindre. Men nu var de knepiga att hitta, de var ju ungefär här. Ja, vi körde över dem för en kvart sedan. Ja, precis. Då stod de här. Det är just nu det sker det här med att de börjar röra sig från det här djupa. Ja. Så då om en liten stund då är de där uppe på det grunda, då är det jätteenkelt att hitta. Ja. Ja, vore det kul om vi kunde se de här... Nu kommer de. Lite smått. Men det är inte det stora stimmen. Nej. Men du ser då avstanna lite grann. Är du med där, Kotten? Där har du blackstimmen. Nej, det är inte... Det är ju mycket fisk, men det är inte alls den... Jo, men nu kommer de. Ja, de kommer. Och nu är de på 10 meter ungefär. Om du kommer ihåg tidigare idag, då var de i frivattnet och hängde. Ja. Nu har de kommit och ställt sig på kanten här. Branten, precis. En del har ju gått upp redan på typ 5-6 meter. Så här kommande timmen eller två, då klättrar de upp på det här allra grundaste. Ja. Och där är det ju rätt mycket så. Och det är inte lite fisk? Nej, det är... Man lurar ju ögat. Nu har vi åkt över stimmen 20 meter och sen är det så hoppackat. Men när man ser dem på S-in på grundflaket, ja, då är det alltså hundratals, hundratals. Ja, det är häftigt. Jag kan ju sen visa, det är för sent för sändning för att se det på S-in, men jag har ju sparade bilder så. Ja, just det. Vi kan klippa in någon bild sen. Det, ja, kan får vi de se hur det ser ut när de... Och glöm inte att ställa en massa frågor. Det får ni absolut inte glömma. Och jag har sett att ni har börjat. Vi kommer att beta av. Men vi ska göra några kast också. Alltså det här är ju... För mig, jag har ju gått och varit på väldigt gott humör. Det spelar inte så stor roll att vi inte... Vi har ju fått fisk och vi har tappat fisk. Ja, de är svåra. Det mest är det ju bara pet och kontakter. Men den vi fick, han full inhalerade ju. Ja, det var en riktig smäll. Ja, och årets luftsprång gjorde han. Ja. Men det här är ett fiske som jag verkligen trivs med. Jag älskar det här att... Bara chansen att veta att vi maximerar liksom möjligheten att få en lite större fisk. Det kanske är barnsligt, men jag tycker det är jättekul. Jag gillar, för
nu när vi har så mycket brax här. Vi fiskar ju inte på enskilda individer, utan här kan det ju stå bra många meter fiskar på ett begränsat område. Så får du en full träff här, då kan du göra riktigt trevligt. Ja. Mängdfiske på meterfisk. Jag säger som, oj, när vi fiskar i ryggen, varje kast räknas. Det här är ett sånt ställe för mig att det här är, varje kast kan vara det där som var en riktig... Så du går runt och flinar en vecka. Ja, precis. Och bara visar med en stor fisk i minnet. Ja, exakt. Och nu, ja, vi befinner oss ute på Dalälven, det är ingen hemlighet. Nej. Nedre Dalälven till och med. Nedre Dalälven? Ja. Ja, du får vara med mig. Du får vara på mig, kotten, så att det blir snyggt. Det är tjusigt. Tänk om du kunde spela. Ja. Jo, det vore. Men det här är ju ett riktat fiske på storfisk, och man ska ju inte förvänta sig något. Du får inte många chanser på en dag. Nej. Är det riktigt trögt så får du ju aldrig ens chanser, men nu är vi ändå effektiva. Vi står ju och kastar på stor fisk. Så... Men det är det lite grann jag direkt gick igång på när det gäller dig och ditt fiske. Att bara du vet att de finns där så kan du ta en bomdag. Det är inga problem. Inga problem. Och det är jättevanligt att man gör det. Framförallt höstfisken när det blir kallt. Då brukar jag jobbar i skift, så då har jag ju fri veckor och ledig. 4-5 dagar i en smäll. Då kan jag bestämma mig att nu tar det här området, braxen är inne, jag pannbenar den där 4 dagar. Ja, jag har ett sånt pass förra hösten, 25 oktober, det kollade jag upp här om dagen bland bilderna. 4 dagars satsning med en polare, 0-3 dagar, eller ja, han fick en typ 7-8 kilo sen av dagarna. Mm. Men jag nollade i 3 dagar, sen sista dagen 2-8 kilo och en 10. Ja. Då var det värt det. Men man misströstade ju där, man tänkte fan, nu börjar jobba en vecka igen och det vart ingenting. Berätta mer om dina braxar. Du känner dem, det är dina kompisar. Finns de här året om på det här sättet? Eller? Nej, det här som vi håller på med nu, det här kalla vattnet. Nu har vi backat ut djupare än vad jag fiskar på sommar. För sommarfiske i all för mig är mycket grundare än vad många tror. Ja. Jag har inte hittat det här mönstret och den här koncentrationen på sommaren. Nej. Utan då hittar de kvälls- och nattetid på grunt vatten. Ja. Men då är det lite allt möjligt där inne. Det kan vara id och allt möjligt. Men då är det ju ändå stora bytesfiskar som jag går efter. Och man får ju lägga ner lite tid och försöka lista ut vart de stora bytesfiskarna finner sig i olika årstider och tider på dygnet. Då. Och ett sätt är ju som... Ett annat område att titta på nu i september, där hittade jag braxen vid ett djupområde så här på dagen. Men jag begrep inte vart de tog vägen på kvällen, för det är en lång rak älvsträcka, jämn djup. Men då var det en lång rak kant där det var typ en meter djup sista metern in till land. Då gick de och ställde sig där på natten, braxarna. Ja, det var en slump att du hittade dem. Ja, jag såg inte dem på SI, så till slut åkte jag in med pannlampa på natten. Och då kunde jag ju verkligen se med ögonen att det var fullt med brax. Så där ska vi göra en satsning sen. Jag har bara hunnit fiska väldigt lite på det. Ja. Men den har potential. Och vi kanske byter ställe under dagen om vi får lite tid och någon fisk över. Så kanske vi faktiskt sätter oss och tuffar uppåt på ett annat ställe. Där har ett annat fiske, eller ja, det påminner om det här också. Ja, på sätt och vis, men ändå väldigt annorlunda. Ja. Det är lite mer stationär fisk som... Det är ett övervintringsställe kan man säga. Yes. Där bytesfisken nu kommer att stå när vattnet blir kallt. Och det är också ett sånt där ställe där man kan börja sitt vårfiske. Så länge vattentempen är typ under 4 grader eller något sånt. Tim Tom frågar, vad har ni för temp i vattnet? Och Jano, när blir det gösfiske? Jag börjar med gösfisk... Vet inte, men det måste vi ordna någon gång. Mer gösfisk, eller hur? Det är sant. Och Mikko, vad har vi för temp? 8,0. Och det är inte så länge sedan det var betydligt varmare. Ja, man kan nästan säga att det har gått ner. Det rasar från 15 till mellan 9 och 10 på typ en och en halv vecka. Och sen har det gått ner typ en halv grad varannan dag. Mm. Så det går ner jättefort nu. Ja. Ja, de måste få tid att ställa om sig lite grann, fiskarna, tror jag. Det är det som har gjort att det är tufft nu. Det är riktigt tufft nu. Ja.
om det stabiliserar, om det stannar nu på 7 grader säger vi en liten stund, då kan det komma igång. Vi får hälsningar både från Finland och Åland och att vi ska ta en fin... Terve. Terve, allihop. Får vi se en 10 plus? Ja, det kommer. Vi ska göra vårt bästa. Vilka krav de har. Ja, vilka krav. Men vi är ju lite kaxiga. Vi har ju sagt att vi jagar de stora. Ja då, nu går vi efter storfisk. Men som vanligt, så även om vi inte får något, så hoppas vi att vi kan skicka ut lite tankar runt omkring gäddfiske och kanske till och med några kloka grejer. Gustav Mattsson frågar, vad är det för båt? Det brukar folk gilla att prata om. Vad kör du? Vad har du för? Nu var det där med att uttala namnet på båten. Alumacraft. Competitor. 165 CS, som är alltså att den har en single konsol, sidokonsol. En jänkare. Ja. Sitter en Suzuki DF90. Så han gör väl typ, vad gör han, 33 knop? Ja, det gick fort i alla fall. Ja, fullt tillräckligt för älvfiske i alla fall. Ja. Ja, vad har man gjort annars? Standard elmotor, några hyfsade lod. Riktigt bra lod faktiskt. Vad kör du med för dem. Något? Jag kör Onyx 8-or. Hummingbird, Onyx 8-or. Ja. Och sen så tillhör de här, jag brukar säga coola killarna, då en fram och en bak. Men det är ett rätt bra hjälpmedel att ha en här. Oh ja, det är jätteskönt att kunna se. Här fram har jag alltid down image och SC då. Och sen är jag ute och fiskar själv och verkligen nörda in mig. Då vrider jag ram-mount-fäste på den vid pulpeten och så har jag karta eller någonting på den. Mm. Ja just det, du gillar att mappa. Ja, det gör jag mycket. Det är ett grymt hjälpmedel. Mm. Verkligen, det gör ju all skillnad. Jag har faktiskt inte börjat än, men det börjar bli dags. Jag har ju lite såna där, ganska kul när man upptäcker också att sjökorten som man tror är jättebra, det kan finnas rätt mycket som skiljer mot verkligheten. Ja, oja. Framförallt på lite djupare fjärdar så upptäckte man att det finns, står det 25 meter så kan du rätt som det hitta en riktigt skön ås eller någonting på 12-14, och det är ingen som har brytt sig om att skriva ut det i sjökortet. Nej, precis. Och sen de här vattnena, som det finns ju ingenting att tillgå. Nej, det kan jag tänka mig. Och det är även lite säkerhet, för eftersom jag nattfiskar mycket, finns ju partier i älven där det är jättegrund. Du kanske tar dig igenom en fors på natten. Mm. Då är ju kartan ovärderlig. Man ser vart, ja, det förstår jag. För man har åkt på lite stenar och ja, massa tok. Jo. Jag ska ta och snurra upp oss lite när man kan. Ska jag berätta om din propeller? Ja, gör det. Ja, den är inte ny. Ja, den är udda. Den har lite hack i sig i alla fall. Men det har min med. Det går fort. Annars har man ju inte fiskat mycket, jag säger. Nej. Man inte har lite hack i den. Nej, man ska bruka grejerna. Nu flyttar vi oss. Ja, jag ska bara ta oss lite närmare upp mot kanten. Jag har sån här magkänsla att jag vill stå så att jag når den här 5-6 meters kanten. Ja. Jag vet inte hur gäddorna liksom, om de kan lära sig, för de här braxarna, det är ju under några veckors tid det här sker på hösten då. Mm. Men de borde ju kunna lära sig på något vis att varje kväll och morgon så åker braxarna in och ut, så det är lämpligt för dem att stå här upp på kanten då. Ja. Martin Dahlin, om det är den Martin höll jag på att säga, fiskar man på olika djup vid olika vattentemperaturer i strömmande vatten som i insjön, frågar han. Ja, det, om jag skulle gå igenom lite snabbt mitt fiskeår i älven. Mm. Så att man börjar i mars någon gång. Vattentempen är typ 1,5-2 grader. Ja. Då fiskar de här djupa... Vänta, tappa kontakten sådär. De här djuphålorna, övervintringsställena. Vi ska väl titta på ett sånt ställe idag också. Ja. Det är liksom de här djupaste partierna i älven, 20-30 meter. Då klumpar vitfisken ihop sig där. Så där börjar fisket och så fiskar det tills det är typ 4, nästan 5 grader varmt i vattnet. Då börjar både vitfisken och gäddorna röra sig därifrån mot sina lekområden. Och då är det ofta sådana områden, mindre djuphålor som på den här sträckan. De håller typ 7-9 meter utanför åmynningar och sådär. Ja.
Så då blir det väl mycket fiske där. Nu fiskar inte jag själv där så mycket, för jag tycker de kan få vara i fred när det närmar sig lek. Ja, vi pratade mycket om det innan. Ja, precis. Jag blir mer och mer som du, fastän jag som sagt både trollar och fiskar efter de där rackarna. Så, ja. Jag har inte bestämt mig riktigt vad jag ska tycka, men... Ska du komma över mig, ja, kanske? Ja, kommer du. Så. Sen blir det ju efterleksfiske och sådär, och det är ju i älven... grunda vikar eller någon så här översvämmad åker eller någonting där de har varit i anslutning till dem, då är det väldigt grundfiske. Mm. Vissa gäddor ställer sig ju utanför typ åmynningen där de har lekt eller något. Så då kan det ju vara, ja, men då är det kanter då. Det kan ju vara rätt djupt utanför. Och, så det är lite blandat. Men sen kommer sommaren och då sprider de ut sig. Och jag föredrar då när det börjar bli så där över 18 grader varmt i vattnet. Och fiska där det rör sig mer. Alltså lite starkare strömmar som syresätter vattnet. Mm. För jag vet, många gillar ju framförallt i sjöar och så att då börjar de fiska väldigt djupt. Gäddan går ju ner. Jag riktar mitt fiske efter stora gäddor faktiskt i de snabbare partierna. Mm, lite... Kring stenar och öar och intressant, ja. Undervattensåsar och sånt där. Hur grunt är det? Det kan vara en halv meter när det verkligen rör på sig. Lite öringfiske bakom en sten vid strandlinjen liksom. Okej, tänker på samma sätt. Ja. Och är det runt öar och sånt där, då bildas det små bakvatten och grejer. Alltså sådana riktigt små på 5 kvadratmeter. Det kan stå riktigt stora fiskar. Mm. Kanske 1,5-2 meter djupt. Men det rör sig så mycket så jag tror det syresättningen gör att då står de kvar där liksom. Mm. Spännande. Mm. Ja, det där sommarfiske i älv, det är riktig favorit. Det ska du följa med och prova någon gång. Jag tror den ögon öppnar. Det är lite coolt. Gärna. Ja. Sen... I mina vatten så är det så svårt då. Jag är för dålig. Nej, det skulle vara kul att prova lite sommarälv. Ja, det är ju... Om han filmar bortåt där, nu är det svårt att se. Det är väldigt svag ström, men här har vi en ganska grund ström. Det finns stora stenblock och grejer i han. Och den håller väl mellan 2-4 meter. Mm. Sen när vi kommer ner här så blir det ju 6-7 meter och lite djuphålor. Då står de ju ofta i strömkanterna på sommaren. Alltså stor fisk också. Ja. Men det är typiskt, typ om jag skulle anlända hit nu i juli och jag börjar fiska av en sån där strömkant. Får jag snabbt några små gäddor på 2-3 kilo. Då brukar det ofta inte stå stora där, utan då får jag ju backa ut kanske till 5-6 meter och ta det lite försiktigare. Ja. Jag kacklar så på är det som Martin. Fan. Martin, vi kommer säkert in på mer. Lite. Dela med er av braxens beteende, säger Gustav A. Och det har vi väl gjort lite grann, va? Ja. Hur den, men det mest intressanta tycker jag, det är ju som sagt att den står här på djupvatten, går in mot kanterna. I mörkret, ja. Och i mörkret så går den in och ställer sig på. Undrar varför den gör det? Ja, där är ju som där. Jag är ingen braxexpert alls på det här viset. Min tanke är att de söker skydd över natten. Ja. Om det är så. Ja. Att de känner sig tryggare och går in på grunt vatten. Det är lite grästussar och sådär. De får lite skydd. Vi får fråga någon biolog. Vi får fråga Tobbe Fränstam eller någon. Ja, ja, jag skulle också vilja veta. Vi vet att de gör det. Ja. Och att man kan fiska på stor gädda där. Ja. Hur påverkas gäddan av låg- och högvatten? Då antar jag att Darken, som man kallar sig, menar i älv då. Mm. Älv är lite speciell att svara på. Det beror ju på hur älven ser ut. Men vattenståndet är det första jag tittar på innan jag åker ut på älven en sträcka. Det är för mig viktigare än väder och vind. Ja. Högt vatten, alltid blir mer strömsatt, mer syresatt. Då tycker jag att då är det jätteintressant med stora vikar och sånt där som står still på under lågvatten. Okay. Så högvatten, då släpper jag strömmarna, för då har de syre i vikar och bakvatten och till och med på långa djupare partier, för du ser att det trycker på lite mer. Mm. Och när det blir riktigt lågt vatten, ja, då blir också de här strömpartierna mer begränsade. Det blir ju färre ståndplatser för att det är inte lika mycket som strömmar. Nej. Så då kan man lägga ner lite tid på dem. Annars då börjar jag fiska, om det är till exempel varmt i vattnet på sommaren, då börjar jag faktiskt leta mig ut lite på djupare vatten.
Okay. 7-12 meter struktur, såna långa undervattensåsar. Och... Så det är väldigt stor betydelse. Jag skulle rekommendera att om man vill satsa på älv, lär er först och främst att tänka på det med hög- och lågvatten. Se mönstret vart de... De senaste, jag tycker det är jätteintressant. Det finns ju många duktiga älvfiskare och samtidigt så har vi så fruktansvärt mycket älv. Speciellt om man kommer lite norrut. Ja, vi kan ju börja ända nere vid Göta älv i och för sig, men där det tar stora gäddor av duktiga killar. Mm. Men det måste ju finnas hur mycket spännande älvfiske kvar i Sverige som folk... Ja, inte veta om eller inte... Ja. Skulle jag ha alla möjligheter i världen att komma och gå som jag ville? Oh! Hade du nu? Jajamän! Ja. Oh! De är bättre när det hugger här. På droppet! Ja, men det är andra gången på droppet idag vi har en kontakt. Det var bara när vi tvärstoppade. Ja. Men den där tog lite bättre, det var inte bara en sån här... Det var helt tvärstopp! Ja. Jo, jag såg, du hade bra böj. Ja, oh, jäklar! Ta upp den där nu. Ja, hur gör man? Berätta. Nej, ja. Det enda vi fått upp idag, den inhalerade och satt på, i halsen. Jag vet inte vad. Ja, men den där färgen är het. Ja, kolla på färgen. Vad heter den då? Oj. Grön heter den. Ja. Det är en sån här Big Glitter Series. Det är sån här bokstavskombinationer. Vad är det för jigg? Det är en RIP Curly Tail, 8 tummare. Ja, bra. Jag gillar de här betena, men jag kan för mitt liv aldrig komma ihåg vad de heter. Och så heter de XXL BZA ibland. Ah, ja, det... Jag var inte bra nog, fan. Är man lite uppmärksam nu så... Den där står ju och väntar där uppe på kanten. Mm. Och den här strömvirven som är så svag nu, den vänder ju precis ungefär vad ditt hugg var. Så det är så klassiskt, för plankton och skräp och grejer följer ju med de här bakvattenströmmarna. Massor med föda, näring helt enkelt. Så då står gäddorna ofta i anslutning till där, för att där passerar det ju mycket. Ja. Ja, det var ett bäste hugg alltså. Och det skulle vara kul att se om det kom med på film faktiskt efteråt. Jag höll på. Ja, det vore kul om vi... Kotten ger tummen upp här. Ja, jag vinglar till lite. Ja, det vore skoj. Kanske blir vi lite mer fart. Det har varit så tufft hela dagen och du krokade en fisk där hyfsat tidigt. En liten, lite mindre fisk. Ja. Alla andra har ju petat utom den vi fick. Fast det var lite roligt, för den var ju på en gång och så tog den på andra kastet. Med stor sannolikhet var det samma fisk. Ja, det tror jag nog. Så att, det var ju klassiskt då att den var mindre, eftersom det var ju långt uppe ur det där grunda. Men det, alltså här... Får vi upp en här så är 90 plus borde han vara. Det är väldigt goda chanser att det är meter plus så. Men det är ett fiske man får njuta och nöta på lite nu, för det är... Den där, snart... Det var minst en 15 kilo. Ja, minst. Minst! Är det inte märkligt det där med alla stora? Man tappar alla de stora. Ja, det gör man jämt. Ja, herregud. Ja, det stör mig lite grann. Jag ler, men det stör mig. Ja, det farliga är ju att man får ju inte... Om det inte är riktigt bra dag så får man inte så jättemånga chanser på sådana här. Nej, jag kunde inte gjort något annat. Nej, det är som det är. Jag har ju aldrig fiskat maske, men det där var ett brutalt hugg. Ja, vi kör vidare. Jag går upp lite närmare så vi kan kasta Jämsberg, det djupet han stod på. Ja, det låter bra. Det är kallt ute idag. Här är kallt, jag håller med dig, 100%. Här får vi en favorit i repris. Hur balanserar du fiske och resten av livet, familj och arbete och sånt där, undrar Alexander Mattsson. Vi kan väl börja med, hur mycket fiskar du på ett år? Eller törs du inte räkna? Nej, jag har aldrig hållit på att räkna antalet dagar eller pass, men man kan väl säga att jag försöker fiska så mycket jag hinner och kan. Nu har jag ingen familj, jag har inte ens flickvän eller något, så det är bara jag och hunden, så det är ingenting som låser mig. Och hunden säger aldrig nej? Nej. Eller han kan jag i alla fall inte säga nej. Så. Det jag menar. Ja. Nej, så jag fiskar jättemycket. Och mycket fiskar jag själv, för att jag jobbar skift, så jag är ledig lite konstiga tider, mycket vardagar. Och, så
Så då, ja, det blir väldigt stort sett. Jag jobbar 7 dagar, ledig 5 dagar. Så de där 5 dagarna då försöker jag vara ute åtminstone 4 av dem. Från mars till nästan december. Ja, då är det rätt många dagar om året ändå. Ja, men det blir mycket också. Ja, nu sitter. Men det är ingen stor. Nu har han vass. Undrar om jag har bytt till grön. Ja. Härligt! Jag har precis sagt att de är inte under 90. Om de... ja, men du kastade in i det där grunda gräset. Ja, den där tog grund. Men de är starka, älvgäddorna. Ja. Oj, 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 vad den kör. Eller fixar oj. Du det? Nej, du får ta den här. Du får vara guide åt mig idag. Ja. Aja. Och så måste du hålla upp den. Och så ska vi skicka en hälsning till Norge nämligen. Och så säger vi: hej Erik Wahlman, se på den fisken Erik. Bara se på den fisken. Nu fick vi ju fisk igen. Mycket bra, mycket bra. Behöver du en tång? Jag tror att det här var en sån där som till och med enkel att titta. Titta? Ja, men det är en vacker fisk. Ja, inte den största, men det var en vacker fisk. Ja, men då blir vi lite med action nu faktiskt. Ja, eller hur? Vet du vad? Ta en grön. Ja, jag tror det. Men samtidigt var den där jag fick på tidigare. Så, ja. Nej, kör vidare. Tar du en över 100 på den där, då byter till grön. Ja, deal. De där kan du få hålla på med, de där mindre. Nu kommer vi av och ser. Det är så roligt att få fisk. Oj. Jag ska ta lite mindre bly för att det är grundare så jag kan fiska lite långsammare. Just det, men... Om ingen frågar om det, för att jag, där vill jag verkligen berätta att du är pappa och med pappa i de här multi, hjälp mig. RIPS, multi-depth school system. Så heter de. Och det har vi ju pratat om förut på livesändningen med Mattias Holgersson, men du får jättegärna visa, det är sjukt smart. Ja, sätter vi dit den här. Sjukt smart viktsystem. Där, eller? Ja. Yes. Ja. Är jag för nära nu? Det funkar. Vi frågar tittarna. Jag ska ta fram det här också så är det avklarat sen. Då är det som sagt ett viktsystem vi har tagit fram för gäddgummi. Framförallt det funkar ju såklart på allt möjligt annat. Som jag har en lös skruv. Vi zoomar in den där först. Nu blöder jag om fingrarna, men det är pike knuckles, så det är pike coolt. Knuckles. Det är coolt. Då är det alltså en shallow skruv i paketet då, som man gängar in i jiggen. Och så får man med en stinger som man enkelt trycker på den förlängda nosöglan. Och så är det jättemycket olika vikter, för de finns i, nu ska vi se. De finns i dagsläge i bly och då kan du välja mellan 5, 10, 15, 20 och 25 gram. Och den vikten trär du bara på där på nosöglan och så låser du allting med beteslåset. Då kan det inte komma någonstans. Det som är att folk är så, hur det hela gick till är att jag själv hatade päronsänken. Och då satt jag och funderade under mitt egna fiske att kan man göra det här på något bättre vis? Och alla dessa tankar ledde till att jag kom fram till det här. Och någonting jag vill tipsa folk om är att man är så noga nu för tiden med alla detaljer och tackel och spön och material hit och dit. Men många gör idag så där att de köper sin favoritjigg. Så riggar de den med typ en 20 grams jiggskalle eller en skruv med en fixerad vikt på. Och så går de ut och fiskar på kanske 5-6 meter med sin 20 grammar, vilket är perfekt för det. Så är det lite segt så får de för sig att nu vill vi åka lite grundare och kasta av den här viken. Istället för att anpassa vikten, för att det är drygt att dra ur en jiggkrok eller gänga loss den här vikten. Då kompenserar man ofta med att man fiskar in betet mycket snabbare istället för att inte fastna i botten. Och det är inte så smart. Med det här systemet då har jag ett par vikter i fickan. Så
Jag kan ju visa hur pass fort det går egentligen. Så när jag går in nu på grundade vatten här som vi gör, öppnar bara beteslåset, drar bort vikten och så sätter vi dit en lite lättare på med beteslåset och det är klart. Och sen blir det så fiffigt för det kommer nu framöver även att man kan köpa skruvarna löst för sig själva. Om man då har ett gäng skruvar och monterar en på i stort sett varenda gummibete man äger och har som jag har gjort här. Då är det så snabbt att byta färg eller modell helt och hållet. Bara bort med riggen. Stingersen. Och så monterar jag på nästa. Så det är sjukt bra och jag tycker verkligen att folk borde prova att bli mer effektiv och verkligen orka byta vikt när man ute efter rådande situation. Nu monterar vi tillbaka där för nu vill jag fiska. Ja, han leder nu. Ja, det är bra. Och jag ska ta lite fler frågor. Ja, jag är grymt bra gjort. Ja, det funkar riktigt bra. Riktigt bra. Jag är glad att den finns. Det är som alla såna här smarta grejer. Så enkelt och så bra. Ja. Och funkar på riktigt små jiggar också. Inga problem. Alvin Andersson frågar, vad tycker du är det bästa gäddlänet i Sverige? Och vad skulle du säga om gäddbeståndet i Sverige generellt? Mår det bra? Var det bättre förr? Har du några tankar runt omkring? Det där var en svår fråga. Jag tror vi har ett väldigt bra bestånd av gädda i Sverige, både i mängd och storlek och sådär. Skärgårdsfiske är ju ingenting jag själv har någon bra koll på, men det har man ju läst och hört mycket om att där har det blivit stora försämringar sedan torsken försvann och det här. Gäddan behöver lite hjälp på gäddfabriker. Ja, precis. Det är som sportfiskarna och jag håller på med. Gå med i sportfiskarna. Ja, verkligen. Jag är med där. Gör det. Det finns inga skäl att inte gå med för de bygger gäddfabriker. Och vad gäller län i Sverige. Jag har rest för lite och fiskat för lite runt om i landet så där egentligen för att uttala mig kring den frågan. Ändå jag vet att Dalarna har väldigt gott om långgädda. Mm. Vi har riktigt bra vatten för typ såna här tävlingar som gäddfighten och där du ska få, ja, där har vi riktigt bra. Viktmässigt län överhuvudtaget är så dåligt på viktmässigt, då är det ju potentejksjöar, det kan egentligen vara vart som helst. Mm. Annars är det ju... Det där kan nog du svara bättre på, tror jag. Du har nog rest runt mer än vad jag har. Ja, först vill jag hålla med dig. Vi har ett fantastiskt land och jag har fiskat med utlänningar, höll jag på att säga. Vad säger man? Tillresta sportfiskare från andra delar av Europa. Och du och jag pratade om det tidigare, det här med... Fisketrycket? När jag kommer ut på mina vatten på Mälaren och jag liksom ser tre båtar så brukar jag börja svära lite grann. Och det är ändå tre båtar på kanske ett antal kilometer. Ja. Då tycker jag det är trångt. Medan de här killarna och tjejerna som kommer från Frankrike, Italien, Spanien och liknande, de tycker det är himmelriket. Ja. Så att... Och det jag kan säga om län och såna här grejer, det är att vi har återigen bara snuddat vid det norrländska gäddfisket. Där skulle jag själv vilja lägga mycket mer tid. Oh ja. Det är så häftigt och det var mycket vatten. Och även älvar där uppe återigen. Medan Råneälven börjar bli ett riktigt känt gäddvatten till exempel. Och ja, jag tror bara vi har skrapat. Sen finns det ju störningar som sagt och för bara några dagar sedan så släpptes det en video. Så släpptes det en video om gäddfisket i Blekinge. Som länsstyrelsen har gjort och tillsammans med en del profiler som du, Mikko. Ja, du är inte med, men profiler som du. Mm. Där man ber folk hjälpa till med forskningen runt omkring gäddan. Därför att den har gått lite upp och ner och... Vad det hänger på, om det är övergödning. Det finns nog inte bara ett svar på varför det på kusten har blivit sämre. Men gäddan behöver hjälp i alla fall.
Men det är, det är isolerade ställen och jag tror att det, om man vill göra någonting åt det så kan man till exempel, nu är jag tjatig, gå med i Sportfiskarna. Ja. Är det där vi är nu? En mycket bra idé. Och så ska man sätta tillbaka gäddan. Ja, var försiktig och... Eller hur? Ja, lika det där som vi också pratade om. Men förlåt, men medan du stod och pratade om skruvarna så tittade jag lite på lodet. Och nu syns det inte, men vi är ju lite grundare. Men jag såg vad jag tror var ett antal braxar. De kanske börjar flytta sig ännu längre upp. Ja, det börjar ju skumma på ute så de kommer ju komma så småningom här. Samtidigt tänkte jag, för det varit lite mer fart på gäddorna nu. Mm. Om vi ska åka och hinna med det andra stället och så lär vi... Tiden går fort, såg jag på klockan nu. Ja. Det går jättefort. Jag har faktiskt ingen koll. Vi ska bränna av lite fler frågor också. Hon är 4:10 nu. Om vi kan hitta en aktiv meterfisk då. För där har vi också lite ytor att täcka. Så vi kan köra lite till här då och kolla om det kommer med... Kommer uppe med braxarna och gör en till förflyttning där. Yes. Ja just det, jag glömde också att lägga till att de här rip-vikterna kommer även i sink. Och då får man ännu fler valmöjligheter. För det, de har ju lite andra vikter för att densiteten är olika. Mm. Så i slutändan när bägge produkterna finns ute då kommer man kunna välja på 3, 5, 6, 9, 10, 12, 15, 20, 25 gram. Oj! Och det är ju väldigt tätt, men jag tror skärgårdsfiskar och sånt där som fiskar jättegrunt. De då kanske man vill ha en 3 grammar istället för en 5a. Ja, jag vill det. Jag vill ha millimeter. Du vill ha millimeter, ja. Ja, de börjar faktiskt komma lite här redan. De gör det, ja. Ja. Den här massiva invasionen, det är nog säkert om en timme. Ja. Nu tror jag tog en riktigt skrikig färg här. Det har vi inte provat riktigt. Nej. Gillar du dem där? Jag är en sån där kille som mest kör med naturtrogna och mörka färger i älven. Men det... Borde jag tumma lite på, för de har helt klart sina dagar, de här skrikiga. Ja, jag håller med dig. Det är inte mina favoriter, men det är för att jag tycker de är... Varför ska gäddan ta så här konstiga? De ska ta såna här jättefina som ser ut som en strömming eller en mutt eller en brax eller... Ja. Oj, det ramlar på med frågor här. Har det kommit några clowner till Finland? Ja, det vet jag. Ingen. Ja, de sitter och pratar med varandra, tror jag. Ja, okej. Okay. Om Mikko bara får välja ett bete till gäddfisket, vilket väljer han oavsett årstid, väder och vind eller storlek på fisk du är ute efter? Kul med livefiske, säger Julle. Det här är en sån här fråga som nästan alltid kommer under livefiskerna. Jag har tänkt på det också. Om det nu är så att... Måste verkligen bara ett. Annars åker du i fängelse här. För du får aldrig mer fiska gädda om du inte väljer rätt enda bete. Kan du börja med om det är en jerkbait eller en jig? Eller? Nej, det får ju helt klart... Det blir ju tvunget till att ta en jig. För att mångsidigheten och sen... Som ett sånt här viktsystem. Ja. Så kanske det är lite fusk. För då kan jag fiska alla nivåer, grunt och djupt. Och... En jig med ditt eget viktsystem. Ja, precis. Det är... Så, ja. Vad skulle det vara för storlek på jiggen? Ja, får jag bara ha en resten av livet, då tar jag en stor. En stor? Ja, jag tar den här curlytailen, 8 tumman. Ja, helt vad klart. Vad blir det i centimeter? Över 20 i alla fall. Ja, den är... När den är utsträckt, då är han 32 centimeter. Åh, hur va? Och svansen är 38 mm bred, så tänkte nästan 4 cm. Det är rejäl. Ja, det är ett bete som flyttar mycket vatten. Man ser det syns verkligen i... Och sen är det att nu fiskar vi ändå rätt så fort. Det är inte det här kratta botten superlångsamt. Vi kanske blir tvungna till det och prova lite där. Men den här simmar ju ändå. Hur sakta du än vevar han så går ju tailen hela tiden. Är du med, Kotten? Gör så här. Gå förbi mig och så flippar du ut den där. Nu är det svårt när båten rör sig också. Jag har för mycket bly på, men du ser, han paddlar fast det fiskar jättesakta.
Nu går det hur sakta som helst. Och han slår så pass brett med. Och just det där lugna lunket så där, det tycker jag det känns som att de här större individerna gillar. Mm. Rent generellt så, nej. Jag håller med dig. Skulle ett bete och bara, då skulle, ja. Vilken färg skulle det vara? Färg. Mm. Ännu svårare tycker jag. Ja, den är jättesvår, men jag tycker typ en naturtrogen allround. Det skulle bli någonting sånt där. Mm. En med lite färg och en ljus. Ja, jag fick jag välja två färger. Nej. Då. Du får välja en. De fick mig bra de där. Ja, jag ser. Jag tror att det är den där första som gjorde det och sen ja. Den här mindre skrapade i just där. Och sen märker man när det är kallt vatten då man blöder längre innan det stoppar. Eller kallt vatten, när det är kallt i luften. Andreas Sivola frågar, som skillnad på styrka mellan älvgädda och insjögädda? Om det är skillnad mellan ja. Det? Ja, det upplever jag i alla fall. Mm. Ja. När det är riktigt kallt i vattnet, då blir älvgäddorna också, de är ganska slöa. När du har förläggsfiske på typ i 2-gradigt vatten, då är det inte så mycket att åka i dem. Nej. Men en sommargädda som ställt sig någon syrerikt liten strömkant vid någon ö eller något sånt där och väg in på 8 pannor, det är en torped. Ja, jag har förstått det. Ja, det är inte... Alltså det finns ju jättestarka insjögäddor också, men nej, nu är det någonting annat det här. Det låter väl rimligt att de får lite mer kraft om man då alltid måste arbeta mot ström, nästan var man än står. Ja, med motion, med träning. Motion. Det är därför... Det är ju inte som den här sträckan så är det ju, de är ofta långa och smala. De är inte så feta, de är atletiska, muskulösa kan man nästan säga. Kan en bred rygg. Mm. Ja, nu är det en del frågor där som vi har tagit. Johan Runesson frågar om du har några tips till en nybörjare inom sportfisket, framförallt för gädda och abborre. Vad ska man tänka på rent generellt? Som helt nybörjare. Man är helt ny gäddfiskare, vi kan börja med där. Ska vi prata älv eller generellt? Ja, rent generellt tycker jag faktiskt. Det är kul om vi har någon som är helt ny. Om vi ska hjälpa den här killen att få lite fisk. Ja, och då kanske man inte har tillgång till båt heller. Nej, så vet inte. Det jag skulle själv göra som jag gjorde som barn, det är såna här mindre grunda insjöar, skogssjöar och sånt där. Där du kan, där du är mycket vass efter stränderna. Du kanske kan gå med gummistövlar. Och kamma de här vasskanterna, för det är bra kanske att hitta ett vatten som håller mycket gäddor. Det behöver inte vara de största, men mycket, du har mängdfiske. Ja. Och träna på det. Mm. Ja, träna på dem så att det händer någonting, du tappar inte intresset. Du kan prova lite olika beten och kanske ser det där att ja, men här har det blåst jättemycket in mot land hela dagen. Där fick jag 10 stycken medan jag fick ingenting på läsidan. Mm. Och så bygger man upp det där. På det viset. Det är som där. Mm. Ska jag stå still? Du ska lite längre fram och jag okay. Kommer inte längre vara. Jo, det gjorde jag. Bra, då har vi bra bild. Ja. Och sen kanske gå in på sin lokala sportfiskeaffär. Ja, absolut. Kommer jag på. Ja. Tänker man för sällan på. Ja, det bästa är ju om du känner någon duktig och har tillgång till någon i släkten eller någonting som kan det där. Följa med dem ut och så, men titta på filmer, läsa på. Ja, livefisken på repris på YouTube. Man snappar alltid upp någonting och sen är det att ha ett stort intresse. Var uppmärksam. Intressera dig liksom och gärna tänk till själv. För det är svårt att ge typ tips att åka till vassen och kasta där. Utan, för det är ju så många parametrar med i det där. Ja. Och sen kommer jag på faktiskt en sak till som jag tycker är grymt bra. Anlita en fiskeguide. Ja. De behöver för det första alla affärer de kan få
så att de kan leva och betala sina räkningar. Och sen så ingår det liksom i deras jobb att se till att man får fisk. Ja. Så det är nog ingen dum idé om man är helt ny. Ja, en dag med en guide. Det är så många duktiga idag också. Det kan ju, alltså det kan ge så mycket. En riktig aha-upplevelse. Ja. Det om nybörjargrejen. Då ska vi se. Ska vi ta lite fler frågor? Då ska vi se. Det är mycket prat i chatten mellan varandra. Mycket tips. Tyckte jag kände ett ryck där i hela båten, men det var ingen fisk. Ja, jag hade ett pet där. Hade du ett pet? Då måste du skrika rätt ut. Jag hade ett pet. Det är bättre tv. Om jag får en ny chans. Det var sån här slackknuff, du vet som de... Ja. Mm. Här är bra fråga. David Söderberg frågar rent. Hur tänker ni beträffande risken att hamna i vattnet och bli nedkyld nu när vattentemperaturen går ner mot enstaka grader bara? Särskilda kläder etc. Och han säger då speciellt då vid ensamfiske. Jag menar, det, både du och jag fiskar mycket ensamma. Ja, ensamfiske och det kallt vatten då... Det allra bästa måste ju vara en sån här överlevnadsdräkt, sån här, ja, vad heter de? Typ sån här ursuit. Ursuit, ja. Ja. Men det är ju ganska häftiga pengar för såna saker. Ja, inte. Så, nej, flytoverall och, alltså vilken svår fråga. Ja. Alltså om du hamnar i kallt vatten och ensam ute i en älv och inte tar dig upp i båten igen. Ja, det är ju en flytoverall eller någonting som håller dig varm ett tag. Se till att du kanske har telefon eller någonting så att du kan ringa och larma. Men jag tror om man väl kommer dit så långt och du inte kan ta dig in i båten igen så är det nog inte så bra situation. Nej. Men en flytoverall eller som jag, en flytjacka eller sånt här termoflyttjossan som Mikko har. Det är ett måste. Ja. Sen har jag faktiskt, undrar om jag har sagt det i någon annan livesändning, jag har köpt mig ett trådlöst dödmansgrepp till båten. Så om jag ramlar i så slår motorn av. Och det är inte så dumt. Nej. Det är faktiskt riktigt bra. Och då har jag en chans att ta mig upp. Då drar inte båten iväg i 30 knop eller vad det nu kan vara när jag ramlar i. Det räcker med 5 knop, 3 knop. För man simmar inte gärna i kapp båten. Nej, precis. Ja. Det gäller ju helt enkelt att inte hamna i den sitsen. Man måste ju... göra de här förberedelserna innan katastrofen har hänt. Absolut. Ska vi flytta på oss? Jag tänkte ta nocken min och kasta strömkanten. Sen tycker jag att vi drar ner dit. Då gör vi så. Och kollar. Vad bytte du till nu då? Nu får du visa. Och nu kör det här är ju splitter cirkelkärnen som jag använder mycket som ett jerkbait faktiskt. Vänta. Så där. Det är egentligen en stor tail som är delad här bak så han får lite aggressivare gång. Och det skulle jag egentligen visa för att den är väl tilltänkt och många fiskar som en tail. Orkar du filma där? Och då går han ju typ så där. Men jag gillar att använda den som ett jerkbait. Får se om jag får till det här nu. Alltså att han trasslar upp sig såklart. Inte hänt på hela dagen och så nu när man ska visa. Så då. Jag vev jerkan eller jerkan med spöt. Då går han som ett jerkbait och studsar åt alla möjliga håll. Och så har han ett bra häng. Sjunker ju lite. Så där gillar jag köran. Och om publiken vill se en jäkla massa fiskar på det där betet så får du rekommendera livesändningen med din teamkollega. Ja, med Mattias Holgersson i våras. Ja. Var det februari, mars? Någonstans gick avsnittet. Ja, tidigt var det i alla fall. Ja. Det var inte länge sedan isen hade gått. Eller... Och jäkla vad han plockade fisk på det där betet. Ja. Nu är det jag tänkte bara göra innan vi sticker ner över. Kasta av den här strömkanten och kolla. Det här är ju mer ett fiske för tidig höst eller sen sommar.
att de står i strömkanten här och tuggar. Jag vet inte om tittarna ser det, men det är ju en markant skillnad mellan vindkårarna så att säga. Och här ute så ser man att strömmen går. Tror du att det står brax där ute också eller? Nej, de brukar inte gå här. Det blir hårdare botten så. Däremot en hel del löja och ibland abborrar då. Men här är det liksom, om det står en gädda här, då brukar du få den rätt fort för de är villiga att stiga. Mm. Därför kör jag den här fast det är så pass djupt. Ja. Men det är typ, vi gör ett par kast, sen sticker vi. Vad har vi för djup där ute på strömkast? Det är 4 meter under oss och det är typ 4-5 meter hela vägen. Okay. Tills du ser att det blir lugnare vatten där borta, där är en djup fåra. Men där strömmar det på så duktigt så där hittar vi inga gäddor nu. Nej. Så nu är det bara den här kanten lite. Coolt. Bara prova lite snabbt. Yes. Jag lägger ut kast ut i strömmen. Prova. Ja. Här ser man verkligen hur det... Hur strömmen... Ja, den går lite hur som helst här. Ja. Ja, det blir ju... Den går ju så egentligen. Och så kommer bakvattnet ut och mynnar ut där igen. Det som lurar öga är ju när det blåser från tvärs emot strömmen. Ja, då blir det lite svårt att se det. Och generellt, vinden vid älvfiske, då vill jag... Jag tycker inte det är alls lika viktigt med vind som i en insjö. Jag kan till och med riktigt bra i vindstilla. Mm. För det blir turbulent ändå av strömmar och ja, sånt. Ja, det där sa du. Det berättade du för mig förut. Och det är en jäkla fördel. Ja, det är så skönt också. Jag blir ju jättesur när jag kommer ut på mina vatten och det är bleke. Ja. Och här spelar det ingen roll. Nej. Nej, det är nästan så jag föredrar ibland. Och som nu strömmen går neråt och vinden möter den. Mm. Det blir så, allting kraschar och ja, det blir knepigt fiske. Jag tror det är knepigt både för fisken och sen beteskontrollen för oss. Och jag såg att det har gått en timme så frågan om vi inte ska sticka ner dit. Då gör vi det. Ja, jag tror att så kanske vi får. Berätta, vad åker vi till för ställe nu? Nu åker vi och tittar på sånt där. Övervintringsställe där bytesfisken, eller vitfisken samlas när vattnet börjar bli riktigt kallt. Får vi lite sköna vi har ju sett det, får vi lite sköna ekolodsbilder där nere också. Ja, där står det mycket fisk nu och de där stimmen bara växer och växer för varje dag som går nu. Så till slut så kommer de flesta av gäddorna också samlas i de där områdena och käka på dem. Mm. Marcin frågar, vad har du för klädsätt, jacka och byxa? Det är, jag kommer inte ihåg vad modellen heter, det är Geoff Anderson. Mm. Men de går bort från Nordmarks sortiment. Okay. Eller har nog redan gjort det tror jag. Ja. Det här med Nordmark, hur gick det här till? Du är ju en del av teamet Rappala Pro Guide. Vad är det du gör och hur kom du med i det här? Ja, hur jag kom med, det är väl... Den här uppfinningen och skruven, ja, det fick ju Jesper Norell nys om. Mm. Exakt hur allting gått till, det vet jag inte riktigt, men då hade han ju kontakt med mig och Mattias. Jesper han är chef för allt fiske och lite jakt också tror jag. I Nordmark, ja. Så han ville väl ha produkten i stormsortiment. Så då började vi prata med honom kring det och sen... Någonstans där fick jag förfrågan om jag ville vara med som Rappala Pro Guide. Ja, nu får vi bara kolla här för alla kottens grejer kommer att flyga i vattnet om vi gasar på. Ja, jag gasar inte innan. Nej, jag ska bara flytta med den. En dyr dator och lite såna här grejer. Det går inte för sig. Så. Sådär, nu kan vi väl tuffa vägen 20-25. Går det verkligen bra? Ska du hålla i den här, kanske? Jag håller i den. Och så letar vi lite frågor. Ja, nu frågar du hur vi hörs. Hör du mig? Jag hör dig i alla fall. Frågan om de hör oss. Hör de oss, tror du, kotten? Ja, de hör oss, säger kotten. Vi har en fråga från Kristoffer Blomqvist. Om du brukar fiska i skärgård och sånt, men det har du redan svarat på, det är inte speciellt mycket. Nej, jag har varit i skärgården och kört kanske 10 pass i hela mitt liv. Ja. Men han frågar också, topp 3 utrustningar, spö, rulle? Till
riktat gäddfiske, då kör jag nästan uteslutande med vad folk skulle säga för överklassade grejer. Ja, det är tunga prylar. Ja, det är tunga prylar. Klassade runt 300 gram. Min favorit nu har varit, jag började använda i våras den här, den heter Shimano Compre Musky och modellen heter M86 MHD. Det är alltså ett, klassat till cirka 250 gram, men du kan kasta 3 hekto lätt. Ja. 8,6 fot långt, halv aktion. Det är väl främst för att jag fiskar mycket stora gummibeten. Då vill jag att gäddorna sitter när jag är mothugg. Ja. Så att jag verkligen kan förflytta gummit mellan tänderna. Ja, det, alltså, det, blir ju, det krävs mycket, mycket mer kraft än man tror faktiskt. Mycket, ja, oh ja, jag har förlorat för många när jag har haft för veka spön och en stor gädda och tagit ett stort gummibetet. Jag har inte rubbat den i käften. Nej. Så den bara spotta ut det. Sen är det en fördel också. Du kortar ner drillningstiden. Det är ju bra för gäddan. För catch and release. Ja. Sen när man fiskar typ nedfallna träd och sånt där, så kan du stoppa fisken från att gå in i sånt där. Så jag gillar, jag var, läste mycket förr i tiden om, jag var inspirerad av maskifisket. Jag tittar mycket på vad de... Ja, det är så häftigt. Ja. Ja, men jag tycker, var på den säkra sidan. Riktar du ditt fiske på stora fiskar, dimensionera utrustningen efter fisken istället för betet. För fiskens skull också, det tycker jag var schysstare. Ja. Ja, för det är ju... Alla tycker ju, det är helt rätt att man ska tänka på fiskens bästa vid catch and release. Men det är inte många som kanske tänker i dagsläget på just det här med att gör allt du kan för att drilla innan så fort som möjligt. Speciellt sommartid. Speciellt då, ja. Nu vart man nedkyld. Ja, det var kallt. Det börjar bli höst. Jag kan väl åka lite snabbt förbi, får man se ut på... Ja, det kan vi göra. Ja, hur det ser ut på Essie. Ska vi ta en fråga från vår gemensamma vän Andreas Ingrids. All right! Hej Andreas! Jedfights-mästaren. Nu vet jag inte vilken kamera det är igen. Det är den. Hej Andreas! Pike kul Knuckles. Att du är med oss. Du är grym. Pike Knuckles, just det. Det gillar han också. Vad frågar han förresten? Ja, det kan vi ta på. Vi hinner nog. Vad har du... Nej, vilka färger tycker du är bäst i älven? Färger då, det är mest naturtroget mörkt. Typ brunt, brunaktiga nyanser, mörkt gröna. Ja, allting lite med, som inte sticker ut för mycket. Smälter. Jag gillar grönt. Grönt, ja. Jo, men grön. Grönsvart, allt som påminner om gäddan. Liksom gäddfärgade beten, det är ju safeguard. Oavsett vart vi är i stort sett. Nu är vi på väg över in på ett riktigt hål och här har du, du får berätta om den här ståndplatsen här. Ja, det är ett sånt där ställe. Vi har 30 meter djupt i mitten här. Inför vintern när vattentempen sjunker så kommer vitfisken från alla möjliga håll och trycks ihop här. Det är väl egentligen, det är ju ett bakvatten. Älven gör en S-kurva så du får en inne- och en ytterkurva och nu kommer vi vara nu, jäklar. Nu kommer vi vara inne kurvan här. Och kolla vad nära land vi är. Vad är vi? 30 meter? 25? Ja, det stupar ju rakt ner här. Väldigt djupt. De har flyttat sig lite grann från när vi var här tidigare. Nu kommer de. Oj ja. Får vi se. Sist då hade vi braxen först. Jag tror vi har brax på vänster sida här nu. Jag kan väl göra den här större tror jag. På något vis. Vart var den där? Titta. Oj. Ja, man ser lite mer, det tätare på vänster sida och lite mer erfarenhet. Ja, vi åker ganska långt ut så de är mellan oss och land här. Tidigare då var de med ut mot strömkanten. Men det här går också i mönster med det här, för det är ju braxarna. De här braxarna går också upp mot land i, när det börjar bli mörkare. För tidigare var de i strömkanten och där betar ju fisken. Men de här står här nu hela vintern. Åtminstone tills jag slutar fiska och börjar fiska nästa vår. Jag har inte varit hit och kollat sådär i sista december eller i början på januari. Men det tror jag att de står i sådana här djuphöljer. Sen flyttar de sig lite grann här. Och här hade du ett riktigt skönt hugg i, för någon timme sedan. Ja, vi hade ett bra här på droppen tror jag. Nej, det var den som jag speedade upp lite. Ja. Men du ser, tidigare var de där. Nu är det mycket mer fisk här. Ja. Ja, men så här fortsätter det ju en bit. Det är hur mycket fisk som helst här nu. Så vi... Vi kör här? Ja, jag tycker vi håller typ en kastlängd från land lite drygt då. För det mesta är ju inte helt upptryckt mot land.
Det var ju lite brack som var längst in i. Mm. Och kastar vi så här och vevar in så, då bakvattnet går så, då vevar vi mot strömmen. Mm. Då kommer den inte lika snabbt med strömmarna, så det brukar ju vara effektivt. Jag ska hjälpa dig med. Ja, det är riktigt... En indikation när man fiskar så här, det är när du kommer till såna här stim, om du har såna här lodor så att du kan se det hyfsat. Är det riktigt aktiva gäddor, då kommer du se, ja men du, det här ser fan bra ut. Ja men titta, titta, titta. Det här, då har vi snett bakom båten nu då. Ja, för nu ser vi att det är några större bågar under stimmen. Det kan betyda att gäddorna nu börjar gå, de har gått upp i stimmen och jagat. Ja, nu lär vi fiska. För ser du inga sådana där bågar, då är det läge att fiska nere på botten. Djup. Fick du med dig Erik, botten? Fönstret längst ner till höger där. Så har vi med stor sannolikhet en rovfisk precis under. Jag tror vi såg träffen av han där. På S-sidan, ja, just det. Jag tror att det är det. Så det här, nu ska jag fan safe att ta min. En av de färgerna som funkar absolut bäst för mig sista veckorna. Nu tar jag gärna en 25 grammare, för det här är ganska djup fiske. Oj, jäklar vad betesfisk det är. Ja, det är ingen bristvara här. Nej, verkligen inte. Hur spännande som helst. Nej, nu ger vi järnet här sista. Ja, då har vi gjort vad vi kan i alla fall. Ja. Ja, jag är imponerad över vilken koll du har på allt från var betesfisken står till djup. Och... Det är många timmar hörru, du har lagt på det här fisket. Jag vill egentligen... Jag hade ju farfar som var så där fiskeintresserad. Mm. Men han bodde i Finland och jag här, så det var inte så mycket man kunde vara ut med honom. Och sen var det väl kanske på lite annat vis än hur vi fiskar idag. Men sen hade jag liksom ingen i släkten eller familjen som fiskar, så jag har aldrig haft någon sån här äldre som tagit med mig ut och så. Utan jag har fått tugga och tugga och tugga själv, och det har jag egentligen gjort stort sett hela livet. Ja. Vid typ 23 års ålder så träffade jag en kompis härifrån. Som heter Johan. Hej Johan, du är king. Ja. Det är väl första liksom som jag fick en polare och verkligen tillsammans börja. Och då lossnade det rätt så mycket när vi testade. Så nej, jag bestämt mig liksom, det gick ju tungt för massor med år sedan. Då bestämde jag mig att nej, men nu vill jag lära mig att fiska djupt. Mm. Ja, nu förbjuder jag mig själv att fiska någonting grundare än 12 meter i en månad. Sen stod jag bara dag in, dag ut och tugga där, och det gick ju inte nog bra alls. Men... Så småningom så byggdes det där upp. Man fick en fisk där, en där, och så började man se mönster. Och det är den där långa vägen. Ja. Ja, jag är 35 år nu. Så. Jo, men vi försöker ju förmedla lite tips i de här livesändningarna och alltihopa. Men man får aldrig glömma att man måste ut och fiska också. Ja. Så mycket man bara kan för att verkligen bli riktigt bra. Ja, desto mer tid du lägger ner. Och sen ska du inte vara ineffektiv dödtid, utan du lär ju vara intresserad. Mm. Tänk till liksom. Varför fick jag den här fisken? Ja. Och nu är det så här, här borde jag få fisk. Varför får jag inte fisk? Och sen, då kanske du kan utesluta det nästa gång när det är samma förhållanden. Att det där funkar inte, nu åker vi någon annanstans. Mm. Ja, det är spännande. Ska klippa lite fler frågor. Medan du frestar... 12-plussaren som står här under brackstimmen. Mm. Men här hade vi inte bara brax, säger du? Utan det... Nej, här var det mycket annat. Och jag vet att det är mycket löja. Sen är det förmodligen en hel del mört också. Ja. Jag tror det är en mix. Men lite fränt. Man kan alltid urskilja braxarna och resten. De står inte, alltså de står nära anslutning till varandra, men det syns tydligt att de mixas inte ihop. Mm. Här känns det som att vi borde kunna, eftersom det var några... större ekon i frivattnet, och sen vart det lite med fart. De tycker vi ska åka till Kalixälven och fiska, där finns det stora gäddor. Ja, jag åker gärna på såna där äventyr och testar. Älvar uppöver, ja det skulle jag få välja, åka någonstans själv. Älvfisken norrut. Ja. Du får göra lite reklam för, vi har fler frågor om utrustningen. Mm. Kotten, du får komma hit och...
och filma. Ja, vi var, lite, det var en eller? Fråga jag inte svarade riktigt klart på. Det var ju typ tre utrustningar eller någonting. Ja. Och här gick vi igenom Compre. Får visa den för kameran? Ja, leva upp det här så. Nej, det kan du göra samtidigt. Jag får, vill få det ur världen så jag får fiskas. Ja, okay. Det här är väl, gud vad jag blöder alltså. Vi får ta det. Ja, det är sådana kalla dagar. Ja. Så du... Det är det som jag i stort sett fiskar 80% av mitt fiske med. Det är Compre Musky 8,6 fot. Du kastar upp till över 300 gram också. Det är typ rätt så toppig aktion. Eller ja, snarare lite, åt, vad kan man kalla det? Det är inte halva aktion heller. Du har sjukt mycket kraft i det här spöet. Du kan nita fast vilken gädda som helst. Ja, du har mellan och jag har ju ett likadant här. En mellan- och bottendel som du kan boxera en kanot med. Ja, oja. Det är kraftfulla grejer. Men den är ändå skön att drilla på. För, har du en riktigt toppig, då är ni ju ingen förlåtande när de kastar med huvud och sådär. Funkar ju bra när den är långt men ute. Men nära båten, då blir det ju väldigt stötigt. Och då kan du tappa krokfäste. Så har jag en drömrulle på där, en Calcutta Conquest, hur fina grejer som helst. Ja. Så det är väl till, där kastar jag ända från 50 gram och uppåt med. Det är mitt riktiga allround spö. Sen downsizer jag rätt så ofta när det är segt. Kanske inte till just det här fisket som vi står här och nu, utan här pannbenar mest med stora beten. Men då har jag, det är ett bassspö som kommer nästa år från Shimano som heter Poison Adrenna. Riktigt fina spön. Lätta klingor. Rapp aktion. Och jag för mig att spöet ska bara väga typ 160 gram. Kastar upp till 120. 7,4 fot långt. Jag har inte haft den så länge så jag har inte hunnit fiska tok mycket med han. Men det här har jag både jerka med. Och kört en sån här downsizade typ 15 cm superurskär och sånt och jigga botten med. Så de här täcker ju det absolut mesta. Sen är det ju det här riktigt tunga artilleriet, bazookan. Ja. Eller katapulten eller vad man ska kalla den för. Det är också Compre Musky, samma serie som det andra. Men den här är 9 fot och klassad 16 ounce, alltså cirka 450 gram. Så det här kan du kasta vad som helst. När plockar du fram det där? Det här plockar, ja, jag plockar inte fram det så mycket nu för tiden. Mm. För att jag har blivit så förtjust i den. Mm. Men tjuriga gäddor, typ i våras, då drog jag nästan alla mina större på den här. Mm. För då ville jag, för du slöa dagar, du vet, två hugg. Så sitter du halvsover när de tar på droppen. Mm. Eftersom den här är väldigt, väldigt, väldigt påkig. Den är ju riktigt kraftfull hela vägen ut. Då behöver du inte förflytta spöet lika mycket för att nita fast dem. Nej. Så det är lite så här. Smart. Ja. Den här får du fast dem med, det kan jag lova. Herregud, vilken kraftfull spö. Så det är väl typ det som är min standarduppsättning. Bra. Kör på du. Då tar vi en fråga till. Jag höll dem varma åt dig. Mm. Jag ska fega lite grann. Kolla om jag får dem att ta en nockerminnor. Om man inte har något ekolod, frågar Joel Johansson. Hur ska man då söka ett okänt strömmande vatten? Hur ska man tänka då? Man får åka bara med ögonen och kika sådär. Så det gäller ju... Jag fiskade ju jättemånga år utan ekolod. Mm. Ja, fram till att jag var typ 25 nästan, tror jag. Då är det ju att man får ju testa sig fram. Man får kanske ta fram en jigg och känna hur djup botten är och så. Och sen försöka vara uppmärksam för att, som till exempel här nu. Tittar du ut på vattnet, du ser ju inte att det är hur mycket fisk som helst här. Nej. Men på kvällarna eller lugna dagar, då kan du se att de vakar jättemycket. Mm. Så ser det ut som att det regnar, då kanske man kan räkna ut att där står det jättemycket bytesfisk. Jag lägger ner lite tid där. Och så bakvatten och... Ja, rent generella. Ja, alla, de flesta bakvatten håller ju alltid gädda. Öar. Sticker ut en udde eller någonting sånt här. Älvkrökar. Kolla på inne- och ytterkurvorna. En av dem brukar alltid hålla fisk. Mm.
allt som skiljer sig från mängden rent sett i stranden och sådär. Mm. För sen är det ju alltid svårt att hitta de här grynnorna och sånt friliggande om du inte har ekolod. Det är ju typ, kör bontrollen så kör du fast och så liksom, ja, ja där kanske det är någonting. Mm. Rätt tänkt, tycker jag. Vad är ditt PB, frågar Oskar Edvardsson. Det är väl jädda han menar. Jädda, 13,8. Ja, fin fisk. 14 över 10. 12,2, 12,1, 11,5, 11,4, 11,2 och resten under 11. Ja, ja. 5 över 120, då är det 126, 23, 22, 21 och 20. Ja, det är respekt. Så då, det ska vi putsa på framöver. Svårt med den här riktiga, tunga fisken. Jättesvårt. Ja. Så som jag fiskar i älven. Hej Jan, Mattias Andersson säger hej Jan och Micko. Hur är det att fiska vid stenar på cirka 2-4,5 meter? Ja, det har du pratat lite grann om tidigare. Vad ska det vara för färg på beten nu under hösten? Han kör mycket wobbler, salt och vestin och såna här saker. Höst. Ja, det, är väl, det blir väl lite repetition va? Ja, det, jag gillar naturliga färger. Fisken blir slöare och långsammare i det kalla vattnet. Kanske inte lika aggressiv och ge sig efter något för konstiga, utan då intalar mig själv i alla fall att naturliga färger, lugna rörelsemönster, fiska ofta sakta och metodiskt. Mm. Jag har märkt att jag fiskar alldeles för fort nu under programmet, för att medan man pratar det är svårt att fiska jättesakta. Ja. Om det blir lite mer stress än i ett normal miljö. Ja. Så jag vet inte hur de här, det här med stenar 2-4 meter, hur det är i de här riktigt stora breda älvarna. Det kan ju vara väldigt annorlunda, men som man tar Dalälven då, nu på hösten så funkar det inte någon vidare bra. Nej. Inte på storfisk i alla fall, de går ut på djupare vatten. Okay. Jag ska ta tillbaka curlytailen här. Men kanonställe på sommaren, 2-4 meter sten, framförallt om det är ström som trycker på i närheten så det rör sig. Förresten, det här vill jag bara visa upp för att jag... Det här har varit king för mig i år. Både sommar, vår och höst. Väldigt aggressivt bete. Stormrocker mina heter det. Jag vet inte hur många jag har söndertuggade. Fått beställt nya. Stormrocker minnow. 18 cm. Kan fiska både grunt och djupt. Den har en stor rasselkammare och en stor padde. Så han är väldigt aggressiv. Ja. Så på sommaren liksom, har du segt fiske. Kasta ut den här. Låt sjunka 5 meter. Torkveva 5 meter tvärnyta. Ja, härligt. Ja, det är riktigt kul. Reaction strikes. Reaction strikes. Det är det häftigaste som finns. Men du måste ju berätta lite grann. Du är ju en av få svenskar som har varit med i den stora VPC. World Predator Classic. Ja. Ja, tillsammans med Mattias Holgersson, ja. Ja. Det, hur kommer man med? Vad gjorde ni? Alltså, det är ju, det där är ingen lek. Ni tävlade, ja, men ni tävlade mot såna här legender, Luke Hoppens och... Ja, hur... Rappala är, eller åtminstone var, en av huvudsponsorerna, ja, till tävlingen. Så då får ju de välja ut och skicka ett team ner dit. Då. Eller om det är till och med flera team. Så jag tror det var team Rappala från Sverige, Finland, Frankrike och Ryssland. Eller något sånt där. Mm. Så då fick vi förfrågan om vi ville representera Sverige, jag och Mattias. Ja. Och det ville vi såklart. Och han har varit med en gång tidigare. Så. Då är det en tävling man åker ner till ett stort flodsystem i Holland. Tävlingen pågår i 3 dagar. Och varje dag så räknas de 3 längsta abborrarna, 3 längsta gösarna och 1 längsta gädda in. Och ger poäng då. Och så, ja, vi var ju där nere en vecka innan och tränade. Ja. Inför det här. Det är ju, annars, du sa det är ingen idé ens. Det är ingen idé överhuvudtaget utan träning att ställa upp där. Och tänk dig själv, ett stort nytt flodsystem, alltså enormt stort. Och så har du en vecka på dig och 3 arter. Så, men vi gjorde det bra och vi planerade i månader. Tog reda på så mycket vi kunde och allt sånt där. Ja, det är ju jätteintressant och det finns ju gigantisk fisk vad jag har förstått. Ja, ja. Det, under hela resan fick inte vi en abborre under kilot. Ja, det är helt galet. Och vi hade helt en galet, riktigt stor följare. Och det var någon som under tävling fick en
på en, alltså under tävling en abborre på 2,96. Ja. Och en gädda på 17,5. Ja. Vi såg en död mört där komma flytande som vägde säkert 1,5 kilo. Åh, herregud. Allting är sådär. Ja. Men ni fiskade rätt bra. Ja, vi... Låg riktigt? Ja, efter första, det var 50, jag kommer inte ihåg, 52 eller 56 team representerat typ över 20 länder tror jag. Ja. Och det var ju ja, alla de här kändisarna man ser på sociala medier och tidningar. Så efter dag ett låg vi trea, tror jag. Ja, trea var det. Fiskade riktigt bra. Vi fick, för det kan låta enkelt, men där nere, det var ingen lek att få tre abborrar på en dag. Nej. Det var svårt att få så många. Mm. Så generellt sa ju alla, fiskar du fullt, får du alla arterna fullt varje dag, då kommer du vinna. Så vi fiskade fullt första dagen och låg trea. Sen, det måste känns rätt bra där första dagen. Det var... Fan, man skulle ha haft det på film. Alltså, ja. När vi, för vi hade fyllt kvoten med gösar och abborrar. Och de flesta hade jätteproblem med gäddan. När en timme kvar av tävlingstiden, då får vi en gädda. Och när den åker in i hoven, jag tror vi kramade varann och skrek och gapade. Då var det jubel. Ja. Då var det, ja... Rulla in där i hamnen sen liksom och för hela, det är ett stort spektakel alltså, hela stan andas ju VPC, det är flaggor och jag tror det kommer parader. Film idag, får ni kolla in, ja, kolla på YouTube på VPC, googla på det så kom det faktiskt den första del 1 eller något sånt om tävlingen. Okej. Okay. Jag hann bara, innan vi åkte i morse hann jag bara titta några minuter, men det såg väldigt spännande ut. Ja. Och det kittlar verkligen att försöka komma ner där till Holland och fiska de här flodsystemen. Det är ett ställe man vill åka till privat och kunna... Nu hade ju vi aldrig några möjligheter att rikta in oss vårt fiske på stora individer och slå PB och sånt. För nu var det under träning att hittar vi en abborre och fångar en abborre, ja, då lämnar vi platsen, lägger en waypoint och sparar allt i tävlingen då. Ja. Men åka ner dit och köra riktat på abborre eller gädda eller... Och gösarna är ju inte heller små. Nej. Det kommer ju någon metergösa där varje år. Ja, fantastiska fiskar. Ja. Helt otroligt. Ja, men det där slutar i alla fall. Men vi kom ju sjua till slut. Av hur många team? Ja, det var över 50. 52, ja. 4 eller 6. Ja, och det är respekt. Vi sa ju där, den stora drömmen var att komma topp 10. Alltså att då skulle vi vara så nöjda. Mm. Men när vi låg trea efter dag ett, då var man lite besviken att man bara kom sjua. Men nej, sjua det... Ja, det är ett minne för livet. Ja, det förstår jag. Vilken grej. Och i sån konkurrens också, Europas bästa sportfiskare. Ja, de var duktiga. Det var kul och på kvällarna så fick man ju träffa folk och grilla och sådär. Och prata med de här människorna. Ja. Vilken kunskap och vilka specialister det finns. Vet du de där gösarna och flundrorna jag berättade om? Det är ju liksom sådär... Specialist på att fånga flunderätande gösar. Ja, det är tungt. Ja, de var... Jag tycker vi kastar av det här och sen tar vi där vad vi fick gäddan. Om vi hinner det, tror du. Då går direkt, hörru. Vi går direkt då, ja. Då går vi rätt över och sen så ska vi fiska av en sista hotspot helt enkelt. Ja, vi går av det. Där var smalde ju direkt när vi provade. Vad är rekordet på gädda i Dalälven? Vet du det? Vilken är den största Dalälvsgäddan som har fångats? Ingen aning. Dalälv är ingen aning, men det är, förr i tiden har det ju kommit riktigt stora. Vet, i modern tid, min tid, så... Nu hade jag kunnat åka med elmotor, men jag puttrar bara. Sådana här på 16-17 kilo har det i alla fall kommit, det vet man. Ja. Men jag har ingen aning om vad rekordet är. Nej, det ser inte. Kolla nu, vad mycket betesfisk. Ja, nu har ju braxen tryckt in sig där igen. Ja. Men det syns ju ingenting jagande. Det är rätt intressant. Man ser ju liksom att det är lite större fisk. Man ser enskilda individer. Och... Ja, det är ju verkligen tydlig skillnad på... Alltså det här, det ser ju ut som regn på skärmen. Mm. Eller vad som... Dammgrus, vad heter det? Dammkorn. Ja. Löjorna det här. De här är ju mycket, mycket större, singelekorna. Och sen när man får in dem på S-in också. Men man ser det där, det är ju självklart att gäddorna går in och mumsar. Det är ju mesta möjliga mat för minsta möjliga ansträngning. De står ju där, men de är inte på humör. Helt enkelt. Det vi ska kasta av nu då, det är ju en läsida av det här. Vinden har ju gått förbi här hela dagen och där... Nu om det var första kastet. Första eller andra kastet när vi provade där. Så då
Då lämnade vi det där. Lukas Lövgren frågar om du brukar fiska med ytbete. Det kanske inte är någon höstfavorit, men... Nej, absolut inte till hösten, men... Det kan vara ett jätteeffektivt bete på sommaren till älvfisket. Mm. Men då skulle jag säga, ska du riktat fiska med ytbeten efter stor gädda så kvällstid, när det skymmer in i grunda vikar med gärna djupa branter utanför. Ja. Och det är adrenalin. Ja, det är häftigt, eller hur? Det är jättehäftigt. När de hugger, det är som att slänga en tegelsten i vattnet. Ja. Det är bra häftigt. Ja, nu är vi på den här lilla hotspoten som vi sparade. Ja, här hade vi kontakt direkt. Fick en och... Ja, vi fick ju en... Det var ju en fin gädda. Ja, här har inte vi var... också sån här riktig brant rätt ner. Så ja. Står de på kanten här. Vad är det, 15 meter? Just nu är det där, så går det upp... Det är som en lite djupare potta mitt framför. Där sticker det ut en grundås. Mm. Så det är väl typ, ja, vad ska man säga, det är en sån där potta de går in i. När de står väl här ute på djupet. Och när de blir lite sugen ställer de sig här i position för att slå till mot vitfisk. För den här åsen gör ju här att vitfisk som vandrar, de lär ju runda det här. Mm. Och då kommer de väl att stryka ungefär här var båten är, antar jag. Säkerligen. Ja, och då är det perfekt för de måste stå efter den här djupa branten och bara sticka efter då. Ja. Nu ser vi inte så mycket, men då fanns det en hel del betesfisk också. Ja, lite på höger sida, men det behöver inte nödvändigtvis vara så mycket heller. Nej. För jag tror de gäddorna som står här, de är aktiva, hungriga. De står och väntar på passerande fisk. Ja. Och den var ju verkligen aktiv. Den följde ju efter och smackade riktigt hårt. Synd att vi inte fick den på... Det var pang i rödbeta. Ja. Ingen tvekan någonstans. Vilken fin älv du har. Ja, älvfiske är kul. Och det är vackert. Ja, om jag får så kommer jag tillbaka. Absolut. Ska vi köra pannbensfiske tills vi blöder? Ja, det kan jag tillägga att det blir ju lite speciellt så här under programmet. Man pratar och sådär, men skulle jag och Jano nu verkligen gå all in här i 2-3 timmar, då skulle vi ställt oss vid de här stimmen. Sluta prata så mycket varandra, sakta ner, låt betena sjunka, kanske hela vägen till botten när de är så här tjuriga. Hela vägen ner till botten, två jättelångsamma vevtag med kanske 20-25 gram bly. Ja. Låt den slå i botten igen, sen får man lov att stå så där tills det smäller. Förr eller senare så kommer en stor fisk. Ja, det roliga är att när man fiskar så där ända in till båten, så det, jag har ju fått hugg eller och fått fisk med linan. Rätt ner bara. Ja. Förmodligen fisk som har följt med sakta 20-25 ja. Meter. Det ser man ju på sådana här Waterwolf-kamerafilmer. Ja. När man tittar på YouTube, hur länge en gädda kan följa efter ibland. Hur när de trollar och sådär. Och ibland bara puffa lite grann på betet. Ja. Tills den bestämmer sig. Ja. Det är rätt kul med de där kamerorna. Det har verkligen gett oss massor med ny information om gäddan. Mm. Oj, då är jag vägen igen. Nu då. Kom igen. Vad har vi här? Här har vi 13,5. Jag kan ju lägga en drift då, för det här small han ju. Ja. Runt udden är ju nästa sån där liten ficka där en aktiv fisk kan ställa sig. Mm. För det är ju väldigt tidskrävande det här med att fiska sakta på botten över sådana djup. Och det tar tid med ett kast. Ja. Ja, det är ju liksom flera minuter per kast. Jag minns när jag började och jag blev tvungen att bli övertygad. Och det var ju av duktiga killar som Johnny Thorfelt och några till. Ja. Att verkligen ta det lugnt. Och det var svårt i början, men ja. Sen kan man inte sluta när man har fått sina första. Men ett bra sätt att träna på det är ju att man är ute själv. Ja. Så att du verkligen tänker på det där. Jag kommer på, nu är det här kastet, nu skulle jag fiska djupare och sakta. Och sen började jag prata med dig och så kom jag på mig att nu vevar jag på. Mm. Och riktigt så kass brukar inte vara på det, men nu är man ju så inne i snacket. Heja kotten, vilket jävla superljud. Jag hoppas att det är positivt, jag vet inte. Joel Johansson. Kotten vet inte. Ja. Kotten får lite beröm, han gör produktionen riktigt bra. Ja, där fick du kotten.
Vi blir bättre och bättre. Mycket om favoritdrag och såna här grejer. Mm. Ja, man har ju många favoriter. Det spektrumet av, alltså till det här fisket lite djupt och sådär. Det blir ju inte så mycket att man byter till massa wobblers och grejer. Utan det är ju mycket stora gummibeten. För ja. Du måste få ner grejerna, fiska sakta. Ett härligt rörelsemönster även i långsamma farter och så. Så det blir liksom på det här viset att se lite enformigt ut. Mm. Vi har fått lite frågor om sådana här väder och vind, men även om månen. Mm. Har du någon erfarenhet av månens påverkan på fisket? Jag vet ju vad andra säger. Själv har jag laborerat och jag har inte gått all in på att verkligen kolla liksom hur månen påverkar. Vill du lyfta bara över mig? Men jag har en sån där magkänsla att jag struntar i månen själv. Den får vara som den vill. Jag åker ut och fiskar i alla fall. Och jag tror, vi pratade lite om det och att gädda får du i alla fall. Sen kanske det är bättre vid någon månfas. Jag tycker det var ganska befriande att du sa det. Därför att jag har ju snöat in lite grann på månen. Men kom samtidigt på att man begränsar sitt fiske lite också. Ja. För till slut så sitter man där att då kan man bara fiska när månen är så. Bara när det är sydlig vind och bara när det är 19 eller 12,1 grad i vattnet. Ja. Och jag menar, det funkar inte. Då kommer man aldrig ut. Nej, det blir två pass per år liksom. Ja. Och så bommar du de passen. Vad säger du då? Så är man snuvig en av dagarna och sjuk. Och, nej. Nej, det får vara. Ja, nej, det... Det har... men det finns ju två skolor. En del som älskar att hålla koll på månen och sen finns det ett gäng som inte bryr sig ett dugg. Ja, jag försöker att nästan ta det som en utmaning. Åka ut när du tror att det här inte funkar alls. Sol och bleke. Och sen försöker du knacka koden för det. Mm. Och kanske nästa gång det är sol och bleke så vet du att jag ska åka dit och fiska så och så för att... Och så vidare. Mm. Nu går vi upp på en riktig kant här, 3,8. Ja, här går det ut en ås rakt under oss. Tjup. Så här blir det en ny djuphölja. Det är säkert 8 meter där var mitt drag landar. Ja. Så här har vi också chansen att det går upp en aktiv. Vi gör ett par kast till. Ja. Sen ska vi börja avrunda. Jag var kanske ett tag sedan jag frågade, men ett tag brukade jag alltid fråga dem vi livefiskade med om man tyckte det gick fort. Tiden, ja. Tiden. Helt sjukt. Eller hur? Ja, det är intressant. Jag hade ju värsta planen. Vi hinner ju fiska så och så där. Men jag insåg när vi började här att det går fort. Ja. Det är kul. Det är faktiskt. Kul. Det är... Alltså jag är en helt vanlig kille och sådär. Det är inte en van situation att ha en kamera i båten. Nej, alltså. Men du gör ju det enkelt faktiskt. Tack. Jo, du leder det bra och så här varm och god som man liksom bara... Nej. Varm och god. Någon frågade om jag hade, såg jag om jag hade en, vad heter det, pansarväst, skyddsväst, vad heter det, skottsäker väst. Men det är bara en sån här vanlig primaloftjacka, så att var inte oroliga. Det är ingen som skjuter varken på mig eller på Mikko. Och det kan jag säga, där fick jag min fru, jag har ingen aning om vad det är för någonting, men den är jättevarm. Jag gillar verkligen det här konceptet med primaloft heter det va? Tunn dunjacka av något slag. Du, vi har dratt över tiden. Mikko. Yes. Du får en kram. Tack ska du ha. Mycket intressant. Och nu är vi i den kameran. Tack så hemskt mycket. Nordmark, Rappala Pro Guide, för att ni har gjort den här sändningen möjlig. Och håll ögonen öppna. Med lite tur så blir nästa livefiske med ingen mindre än Trumman Trumstedt. Vi ska bara se om vi får till det med kalendrar och allt. Det är en upptagen herre. Ja, nu ska vi se om jag får skäll av kotten. Är du på gång? Jag är på gång. Bra! Återigen, tack så hemskt mycket. Tack Mikko. Det här gjorde du bra. Hej med er. Tack allihop. Nej. Utan man ska ha en tanke. Man ska ha rätt jiggskalle. Så heter de, sa du någonting, de där? Jag tror den heter Vertighead från Berkeley. Jag kommer ihåg dem från vertikalfisket för att du kunde få dem där och ställa sig på botten. Ja. Lite coolt. Precis. En rundgavlad. Hopp, hopp, hopp där. Där kom han.
Det här var lite roligare, för den här kom och... Ja, lite bättre får man nog säga. Men det här är lite typiskt. Det är lite djupare vass här. Ja. Lite. Lite mer tak över huvudet för dem. Ja. Och... Jag ska ta nu. Det är som man det ändå... är en bra fisk. Ja, den är kul. Lite bättre. Jag ska bara låta den... Det... Har du tången? Nej, det är lugnt. Det gick bra. Mm. Man kan göra så här på gäddor när man har jiggskalle. Ska se. Så. Det jag tänkte säga, det som är så skönt när man kör bara jiggkrok, det är liksom att... Tjusig fisk. Det är bara... Det är lätt att kroka av dem. Mm. Här har vi en perfekt välmående liten skärgårdare. Ja, den såg väldigt fin ut. Välmående. Ska vända upp här lite. Ja, tycker jag.